Sensai är ett japanskt hudvårdsmärke med avancerade teknologier men som är enkla att använda. Sensais produkter baserar sig på Kuishimoru silk som är vår signaturingrediens som är det finaste silket i hela världen. Och vad gör silke för huden? Jo, det är ett protein som är väldigt likt vårt egen hud och tas upp naturligt av huden och omvandlas till ren fukt. För att få fram det bästa utav din hudvård så har vi på Sensai skapat en ritual som vi kallar för Saho. Och det betyder att vi gör rent ansiktet i två steg och vi återfuktar ansiktet i två steg. Av den enkla anledningen att du ska få ett så bra resultat som möjligt. Att göra rent ansiktet är A och O i din hudvårdsrutin. För det är ingen idé att lägga på fina krämer och serum om du inte har gjort rent ordentligt. I Sensais rengöringsritual så börjar vi med steg 1 som du använder varje kväll för att ta bort dagens upplevelse. Du använder den på torr hy med torra händer och masserar in och sköljer av med vatten. Sedan använder vi steg 2 som är våra löddrande rengöringar och den kan du använda både morgon och kväll. Du löddrar upp den i handen, tvättar rent ansiktet och sköljer sedan av med vatten. Nu är huden perfekt förberedd för fukt och näring som är nästa steg. Nu är det dags att återfukta huden och det gör vi också i två steg enligt Sensais hudvårdsritual Saho. Vi börjar med att förbereda huden och ge den fukt med en lotion, det första steget. Häll en liten mängd lotion i handflatan och pressa in i huden. Och gör man det här steget först, då tränger krämen som vi lägger utanpå längre ner i huden, där vi vill att den ska vara. Nu är huden återfuktad med en lotion och den är redo för näring i en kräm eller emulsion. Ta en liten mängd i handflatan och fördela ut över ansiktet. Och kom ihåg, eftersom du har förberett huden behöver du inte lika mycket som man kanske tror. Nu är din hud redo att möta dagens upplevelser eller för en god natts sömn. Så varför Sensai Saho? Jo, för att det är nyckeln till silkeslen hud. En power duo med två rengöringar, en power duo med två återfuktande produkter. Det är just nyckeln till din silkeslena hud.